Senare används vapen av en helt annan kaliber. Båda länderna gör anspråk på ön Damanski som ligger mitt i gränsfloden. Ryssarna slåss på flera fronter. I Stockholm förlorar slaget när Tjeckoslovakien vinner ishockey-VM. I Prag övergår segerruset i direkta protester mot ryssarnas ockupation. Bokbålen flammar och Aeroflots kontor sticks i brand. Och i Madrid vinner Lulu schlagerfestivalen. Det är mars 1969. Plus den här räntan du skulle ha, 63 000, så nu kan jag lösa låneavtalet. Du kan ta tillbaka checken. Bryter du avtalet? Ja, men ta det lugnt, du kan ta tillbaka checken. Det är du som ska ha en check utav mig. Kan du ringa upp Alstervik och be Bosse vänta tills imorgon? Bra, tack. Nu ska vi se här. Du... Nu förstår jag ingenting. Om du bad mig ju sälja dina aktier på Typus. Och den här checken, det är vad som blev över till dig. Varsågod. Hundratiotusen? Ja, och då har jag räknat av de 63 000. Det är ju fantastiskt. Vilken vinst. Hur fan kan det på Typus stiga så mycket? Ja, Svalander, han vet nog vad han gör. Sist så skällde du på mig för att jag lyssnade på Svalanders råd. Kommer du ihåg det? Ja, det är sant. Men då hade jag ju inte facit i handen. Just det. Hej då. Hej. Du, vad ska du göra med pengarna? Vet jag inte. Men jag slipper låna min fru i alla fall. Och jag slipper... Det är en lång historia. Men jag är en fri man. Mycket fri. Per, jag är väldigt glad att du kunde ta det här steget. Det som var svårt var att acceptera känslan. Att erkänna att jag kände som jag kände för dig. Ja. Du var rädd att du var sån. I mitt jobb så träffar vi många. Nu var det jag. Jag var ju normal. Jag är i alla fall glad att vi... Per, jag tycker väldigt mycket om dig. Hej, står jag? Ja. Du vill inte prata? Jo, men det är inte lämpligt just nu. Jag vill veta vad det är som händer mellan oss. Jo, men inte nu. Ja, men du säger att den här killen du pratar om. Men är ni ihop? Jag vill träffa dig. Nej. Vi äter just nu. Ska gå sen. Ja, där är Sussi. Min favoritmodell. Sven Björling. Hej. Ja, Per har berättat mycket om dig. Jag vill bara hälsa. Sven är läkare. Ja, jag hör av mig då, om det blir något jobb. Det blir det. Jag hoppas att jag inte störde. Inte alls. Jag hoppas vi ses igen. Socialistiska veckotidningen Tidssignal publicerade i veckans nummer en osignerad artikel där man berättar om en hemlig regeringsutredning som avslöjar viss illegal verksamhet inom säkerhetspolisen. Tidningen uppger att biträdande statssekreteraren i justitiedepartementet Erik Ryd ska vara den som ligger bakom utredningen. Ligger det någon sanning i de här uppgifterna, statssekreterare Ryd? Nej, det gör det
Vänta mamma, Erik. Jag har läst artikeln och den anonyma artikelförfattaren har kokat sin soppa på mycket lösa rykten och förlegade konspirationsteorier. Dessutom har hon, eller han, helt missuppfattat den faktiska bakgrunden. Tyvärr kan jag inte gå in på några detaljer eftersom delar av utredningen är konfidentiell. Så vad det lider så kommer det en offentlig rapport. Det räknar jag med, ja. Till sist, kan ni redan nu säga något om verkligheten bakom alla dessa rykten? Jag kan väl säga så mycket att om alla som påstår sig vara registrerade verkligen skulle vara det, då skulle Säpo minst behöva femdubbla sin personal. Tack, statssekreterare Erik Ryd. Och nu går vi över till... Vilket jävla hyckleri. Hej, min lilla familj. Hej du. Du, jag pratade med min personalchef idag. Och han lovar komma med förslag på lämpligt jobb för dig. I den röda stugan bodde det en gammal gumma. Det var väl bra? Att det bodde en gammal gumma i den röda stugan? Att vi har hittat ett jobb till dig. Du och din personalchef, ni kan ta det lugnt. Jag beslutar mig för att starta en mäklarfirma. Fastigheter. Åh nej, min sköne vän. Vi hade bestämt att du skulle sluta med egna affärer mot att du fick de där pengarna med. Ja, just det. Här har du din check tillbaks. Vad menar du? Nej, jag avstår från dina pengar. Jag värdesätter min frihet för mycket. Men du klarade du ditt lån då? Bra, tack. Nej, jag gjorde en snabb men inte desto mindre genial affär. Så nu är alla problem lösta. Okej, nu ska vi se lilla gumman. Pojken kastade 7 stenar i sjön. Det där är inte rättvist. Du hade lovat att sluta med egna affärer. Bara för att du skulle få pengarna. Men du lova. Då ljög väl pappa då? Jag har skön med S-I-H. Ja, men det är det fröken vill veta om du kan. Det är därför du har rätt skrivning. Du kan det inte. Tänk för att jag kan det då. Men säg det då. S-I. Little boxes on the hillside. Little boxes made of ticky-tacky. Little boxes, little boxes, little boxes. Vet du vad vi gör om ett år? Ta min flickhand. Vi befinner dig på en ö. En stor ö. Då? Här, vi ska åka till Kuba. Jag har anmält oss som biståndsarbetare. Vi ska hugga sockerrör på Kuba ett helt år. Har du anmält oss? Du kunde inte tänka dig att fråga mig först. Ja, men jag säger det ju nu. Vi har ju pratat om att göra allvar av vårt politiska arbete. Att delta i det socialistiska uppbyggnadsarbetet och Kuba är socialismens stora hopp. Och flytta till Kuba. Svante. Du snackar som om det gällde att gå på middag. Men jag vet ju att du också vill. Vi har ju pratat om att göra något konkret. Vill du inte? Ja, det är inte det handlar om. Det kanske jag vill. Men du kan väl fråga mig först? Kanske vill. Ja, men du kan väl för fan inte veta vad jag vill? Vill du inte? Jo! Ja, det ser du. Vi satt där rätt upp och ner och ljög svenska folket mitt i ansiktet. Ja, vad trodde du? Till skillnad från dig så är det inte sensationsmakeri som styr mitt handlande. Men finns det någonting som förklarar att man ljuger som du gjorde i TV? Ja, verkligheten. Alltså, du rev ner det som har tagit månader att bygga upp. Jag var tvungen att försöka reparera det så gott jag kunde. Snack. Ja, men Ulla. Alltså, den här utredningen var nästan klar. Jag skulle ha överlämnat den till Elander. Sen skulle han i all stillsamhet förflyttat några personer som helt har missuppfattat Säpos verksamhet. Tror du på det där själv? Jag vet det. Men det var du som gjorde det omöjligt med ditt agerande. Nu får vi hitta på någonting annat. Vadå? Vadå? Det är min sköna, tänker jag inte berätta. Alltså, din artikel, den har medfört att jag inte kan prata om vad jag vill här hemma längre.
Än mindre ta med mig några papper hem. Så ser min verklighet ut. Kan lämna studion. Omedelbart. Vad menar du? Du vet mycket väl vad jag menar. Jag kollade ditt reportage. Du hade inte klippt bort intervjun med fängelsechefen. Publiken har rätt att höra det. Och dessutom så kommer mina gäster att ta upp just den frågan. För sista gången tar du bort intervjun. Nej, aldrig. Bosse, det blir en ändring i kvällens sändning. Hinseberg utgår. Istället så kör vi reportaget om mjölkproduktionen som ska gå nästa vecka. Okej, lite mer höger. Och ska det där sändas någon gång så blir det utan intervju. Men vem är du rädd för? Är det kriminalvårdsstyrelsen? Det är inte rädsla det handlar om. Det är ansvar. I din intervju så gör sig fängelsechefen skyldig till en förlöpning. Sånt kan vi av moraliska skäl inte sända. Skitprat! Eva-Lena, det är för din skull. För dig och dina kollegor. Myndigheterna måste ha förtroende för oss. Annars kan vi inte arbeta. Nu är vi klart för sändning. 5 sekunder kvar. 4, 3, 2, 1, 0. Svåra frågor. Kan du vill fråga mig? Vad ska jag fråga för dig? Om jag vill gifta mig med dig. Vill du det? Fråga. Jag förstod att du var här. Vet du, helgonet stoppar mitt reportage 2 minuter före sändning. Vet du hur det kan ha gått till? Hej John förresten. Hon blev väl rädd antar jag. Det måste ju sändas. Jag ska se vad jag kan göra. Jag ska försöka påverka henne. Vi får väl sällskap, antar jag. Nej, jag kan inte sitta ner. Jo, du kan sitta ner. Sitt här nu, Eva-Lena. Nu ska jag hjälpa dig. Jag stör, va? Oh, nej, inte alls. Jag bara höll på att fria till din före detta man. Och han svara? Jag kom aldrig så långt. Heta svenska modenyheter för sommaren 69 presenteras för inköparna i annorlunda avslappnad stil till tonerna av Sofia dansar go-go. I USA fortsätter protesterna mot Vietnamkriget, men nu mer dämpat än tidigare. Studenterna sörjer sina inkallade kamrater som dött i striderna. Och i Washington installeras under högtidliga former nationens nye president. Ja, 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 ja
Jajamensan. Såg du några vilda djur där då? Ja, massor. Vet, jag var på safari och då fick vi åka i en stor brun jeep. Och utanför gick det massor av vilda djur. Ja. Var inte det farligt då? Ni sa att det var ganska oskyddat då. Djuren kunde väl bara hoppa på er? Jo, fast det gällde var kalvet. Mm. Så att de inte märkte att man var rädd. Skulle du vilja åka till Afrika? Ja. Fast det går nog inte, du vet, hemma. Du skulle kunna få följa med mig nästa gång jag åker. Ja. Du vet, jag kan prata med dina föräldrar. Du vet, jag känner ju dem. Och de litar ju på mig. Mm. Men du behöver inte säga någonting nu till dem. Nej, jag kan prata med dem först. Var det en god glass? Ja. Varsågod och stig på, Gunnar. Har du tänkt på en sak? Gunnar, vi har känt varandra i 40 år och ja, det är första gången du är här hemma. Ja, det har ju liksom aldrig blivit av. Jo, du... Ja, du var ju så generös och erbjuder att sätta in 60 000 i tryckeriet. Ja, barnen de fick ju 30 000. Ja, de fick ju 10 000 var. Det är inte illa. Nej, men det är verkligen inte illa. Verkligen inte. Hoppas de använder dem på ett förståndigt sätt också. Ja. Ja, med Ulla och Tommy är det inget problem. Mm. Men Janne... Ja... Han gick och köpte en gammal bil. Ja, det kan han väl ha användning av. Ja, till vad då? Han skiter i sitt arbete och han umgås inte med någon. Vad ska han med bil till? Jo, du... De där 60 000. Ja, de kan du få idag. Ja, det var faktiskt därför jag kom, ser du. Ja. Nej, du vet, jag, inte för att hämta dem. Utan... faktiskt tvärtom. Du förstår, det är slut med tryckeriet. Du skulle bara kasta pengarna i sjön. Du kan säkert hitta någonting bättre att använda dem på. Säkert? Säkert. Ingenting kan rädda tryckeriet. Det är bara en fråga om tid. Ja, om Gunnar Svensson säger så, ja då är det allvar. Men man kan ju undra var mänskligheten är på väg. Nu har du gått för långt. Vad menar du? Vad menar du? Vad är det här? Du har skaffat flott kontor på Östermalm, kontorsutrustning, inredning, mäklarbevis. Du har gjort slut på alla dina pengar och dessutom lånat ännu mer för dina affärer. Men man måste ju satsa. Du bröt vårt avtal. Du lovar att ta ett vanligt hederligt arbete. Du tvingar mig att lova det där när jag tar val. Det var speciellt moraliskt. Du snackar inte om moral. Du visste hela tiden att du skulle bryta ditt löfte. Du ljög för mig. Jag trodde att äktenskapet innebar att man var ärlig och höll de löften man har gett. Jag trodde att äktenskapet innebar att man hade frihet att själv välja vad man vill göra så länge det går ut ur den andra. Men det är ju spel! Du spekulerar med dina pengar. Jag betraktar det som ett jobb. Jag tänker inte acceptera att du bryter ditt löfte. Tror du jag tänker acceptera att du försöker styra mitt liv? Då finns det ju bara ett alternativ. Då måste vi gå skilda vägar. Vad menar du? Du vet vad jag menar. Skilsmässa! Du tvingar fram det här. Jag vill inte att vi skiljs. Jag tror inte att du heller vill. Men okej, jag flyttar. Kommer du ångra det här, Pia? Jag tycker att du slår sönder någonting fint för en prestigesaks skull. Jag älskar dig. Jag älskar dig och våra barn. Vill du verkligen att jag flyttar? Ja, om du inte ändrar dig.
Då blir det så. Bio. Du, en gång i tiden så var det här våran bio. Ja. Var är mänskligheten på väg egentligen? Ska vi inte satsa på bio i alla fall? Nu när vi har råd. Kom, kom. Lite investeringar bara, så kan det här bli en lysande affär. Nej, biograf är ingen affär längre. Men nu är det tv som gäller. Tv? Ja. If you can't beat them, join them. Fan, menar du egentligen? Vi ska hyra ut tv, det är det vi ska satsa våra pengar. Ja. Att ingen jävla kommer på det förut. Obegripligt genial. Om jag får säga det själv, kommer det att bli bingo. Skulle du inte kunna flytta hem igen? Varför det? Du måste ju bo någonstans. Det här är ju i alla fall ditt hem. Lägg av. Du Lasse, jag behöver dig. Jag sa att du hörde vad jag sa. Har du några stålar då? Bara här på ett par dagar sådär. Jag är på väg till föreläsning. Ja. Och det då? Snart klar med min filkant. Ja, och sen då? Sen blir det Kuba. Va? Vi ska flytta dit, Svante och jag. Va? Och hugga sockerrör eller jobba på fabrik. Gud. Ja. Vi ska arbeta för revolutionen. Kuba är ju ett föregångsland för alla revolutionära rörelser i världen. Det är viktigt att stödja den kampen. Just.
Hur är det med Svante då? Bra. Bra förhållande. Känns meningsfullt med det politiska arbetet. Och du? Jag menar Manita-studierna, hur går det? Nej, det är fint. Det är bara fint. Känns också meningsfullt. Ja, nej. Nu måste jag till föreläsningen. Ja, visst. Hej då. Hej då. Har du så bra på Kuba? Jag var där ett par år eller så. Jaha. Hej då. Du kan väl ringa någon gång? Till Kuba? Vi kommer inte att sända den med intervju. Gärna utan. Och det har inte förekommit några påtryckningar från myndigheterna. Det är bara det att vi är inte den sortens program. Det han säger där, det skulle kunna snedvrida hela debatten. Ja, vi sysslar inte med skjutjärnsjournalistik i det här programmet. Ni kanske skulle börja med det. Nej, det ska vi inte. Och Stina hade fullständigt rätt när hon sa att den här intervjun är farlig. Stina? Mm. Vad har hon med det här att göra? Hon varnade mig helt enkelt. Och helt riktigt. Hon har stor erfarenhet av de här sakerna. Är det med dig? Du ser ut som om du hade sett spöken. Ja, åtminstone ett. Tack ska du ha för hjälpen. Vet du vad det vill säga att glömma? Allt sedan det ögonblick jag blev förvissad om att han hade övergivit mig var det slut med min livsglädje. Jag greps av förtvivlan. Jag greps av förtvivlan. Jag hade förlorat mig själv. Jag hade förlorat en gud. Det går knappt att minnas det tillståndet. Du, då byter vi till nästa scen. Ja. Här ska jag. Alltså, du måste gå in i hennes situation. Vad är hennes vilja i livet, i den här pjäsen? Och då hittar du hennes vilja i den här situationen. Men det var ju det jag gjorde. Du bara provocerar mig. Yvonne, du måste vara uppriktig. Uppriktig? Så när du inte vill skiljas, då ska jag vara uppriktig. Skiljas? Vad fan ska jag skiljas för? Jag blir besviken på Yvonne. Jag trodde vår kärlek stod över sådana där futtigheter. Men det där är ju bara ord. Du är feg och bekväm. Helt fel. Barn som jag älskar, jag har en fru som jag respekterar. Mitt äktenskap är en slags förpackning för den där delen av mitt liv. Men det har inte med dig och mig att göra. Och var kommer du och jag in någonstans då? Älskar inte vi varandra? Det är väl inte det handlar om. Nej, vad handlar det om då? Om att bygga upp en annan sorts gemenskap. Att du och jag använder oss av de krafter vi kan utveckla tillsammans. För att förändra oss, förändra andra. Så du ska snart få ett konkret bevis på vad jag menar. Så. Då övertar vi nästa scen. Fröken Mattsson? Ja. Varför söker fröken Mattsson den här platsen? Jag såg annonsen. Jo, det förstår jag. Men varför söker fröken Mattsson just den här platsen? Säg Marianne. Det där med egna initiativ lät spännande. Så Marianne vill ta egna initiativ? Mm. Direktören är fastighetsmäklare, inte sant? Marianne kan verkligen lägga ihop två och två. Jag har alltid varit bra på räkning. Kan du skriva maskin? Ja. Svara i telefon? Ja. Har ni några referenser? Min syster. Henne talar jag ofta med.
Humor faller jag lätt för. Men jag måste varna er. Det kan bli mycket sena kvällar. Se fram emot. Du behöver bara fylla i det där lilla krysset och sen skit så. Så får vi visum och så kan vi åka till Kuba. Jag klarar inte det här. Jag tycker som du, men jag har så svårt att offra allt för politik. Ja, men du utvecklas ju. Men det tar tid att hitta sin plats i den politiska kampen. Det är det. Du och jag är för olika. Jag vill inte vara tillsammans med dig längre. Men vad är det som har hänt? Vad har jag gjort? Du har inte gjort någonting. Det är slut. Här inne. Du är säker på det här? Ja. Nej, jag förstår ingenting. Det är inte så mycket att förstå. Vi passar inte ihop helt enkelt. Men vi ska ju åka till Kuba. Du ska åka till Kuba. Alltså, är det bara därför du vill göra slut? Nej. Men det är ganska typiskt. Vet du en sak, Svante? Du påminner starkt om en ångvält. Du bestämmer oss för någonting. Och så kör du bara på i den riktningen. Och jag tycker det är du inte särskilt intresserad av. Ja, men Kajsa, vi kan väl göra ett försök till? Nej. Det kan vi inte. Jag gillar dig, Svante. Annars hade inte vi varit tillsammans så här länge. Nu kan vi nog inte komma längre tillsammans. Ja, men jag tycker så mycket om dig. Jag vet. Jag och dig, som sagt. Vänner? Visst. Alltid. Och nu då? Nu ska du åka till Kuba och hugga sockerrör. Ja, men jag behöver ju inte åka. Jo, det behöver du. Det har jag bestämt. They seek him here, they seek him there. His clothes are loud. Britterna håller skickligt imperiet vid liv genom att visa världen hur man klär sig och vilken musik som gäller. På Nordirland använder man mer handfasta metoder. Under våren 69 skärps motsättningarna mellan protestanter och katoliker. His little rounds round the boutiques. Den 28 april avslutas en epok i Frankrike. President de Gaulle avgår efter att ha satsat sin prestige i en inrikespolitisk fråga. Den 25 maj börjar Thor Heyerdahl resa över Atlanten i en båt gjord av papyrus. Han vill bevisa att egyptierna en gång haft möjlighet att nå Sydamerika vattenväg. Medan båten Ra, byggd efter mångtusenåriga principer, tungt stävar fram mot sitt mål, återvänder transportteknikens allra senaste, Apollo 10, från sin färd runt månen. En lyckad generalrepetition inför den kommande månlandningen. Med idrottens svans, jag håller att den där tälgånet, menar alla de med halvpannor och ölflaskor i händerna. Så det är dem vi ska leta efter. Mm. Ska han slåss också? Ja, kan du få dem till det så? Hej! Börjar ni så kommer jag. Hej! Long time. Mm. Tänker ni på samma sak som jag? Jag tror det. På när vi var här sist. Mm. Kom.
i ordning. Kör. Verkar så. Hyggligt av dig att ta över kontraktet på lokalen. Hyggligt? Lokalen passar mig precis. Dessutom vet jag ju var muggen är. Mm. Det är trist. Ja. Man tänker på allt jobb som har lagts ner här så... Alla tårar, svett, hopp, glädje. All ångest. Men mest hade vi kul, Gunnar. Hade vi? Det kanske vi hade. Så jag har glömt. Jag tror jag har glömt hur man gör för att ha roligt. Hej. Låg du och sov? Jo, jag jobbar sent några nätter. Så. Hur så? Nej, jag menar ingenting särskilt. Ja, vad har du på hjärtat då? Måste du vara så där? Hur då? Som om jag var en kund här. En ovälkommen kund. Förlåt. Och det att jag... Jag blir lite tagen på sängen så att säga. Jag kom för att sluta fred. Det har jag ingenting emot. Om det inte är förknippat med några nya villkor förstås. Nej, inga villkor. Jag har lärt mig. Du kanske har svårt att tro det, men de villkor jag hade förut, det var ju bara av omtanke mot dig. Jag förstår det, Pia. Även om det var svårt att inse det när det begav sig. Vad skulle du säga om att flytta hem igen? Du kan väl tänka på saken. Barnen saknar dig. Och jag också. Jag ska inte tjuvlyssna. Tänk om annars får reda på någonting. Går du det? Jag vet inte. Till slut hade de rivit ut allt sammans i alla fall. Tryckpressar och jag hela rubbet. Nu har kotten tagit.